Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Vid en kombinerad press- och sponsorträff på Karlstad CCC den 25 november så presenterades namnet och dräkten på den nya fotbollssatsningen i Karlstad. Karlstad BK och Karlstad United har ju som bekant gått ihop till en förening och kommer att spela med två lag nästa säsong. Ett i division 1 och det andra i division 2. Ska vi avslöja det då? Ja. Det nya namnet är IF Karlstad Fotboll. Vad tror man kommer säga då? Karlstad Fotboll, eller vad tror man kommer säga? Eller kommer säga IF Karlstad Fotboll? Ja, jag har ju skrivit, som ni säger här, bara Karlstad Fotboll där. För jag tror att det är det namnet som man kommer använda. IF har väl mer emot Skatteverket då, eftersom man är en förening, att man måste ha med det i klubbnamnet. Är det så? Ja, så är det. Ja. Det var mer än jag hade. Men hur har namnet kommit till? Ja, men vi tänkte väl så här att Karlstad, när vi är ute i olika städer och spelar, så ska vi företräda Karlstad. Vi ska ju vara fotbollsklubben som företräder hela vår stad när vi är ute och marknadsför oss. Och därför var det jätteviktigt att vi heter Karlstad och att det ska vara med K. Och sen är det också även de här spelarna som finns runt om i olika klubbar, Hertsöga, Nostrand, you name it, alltså de spelarna som kanske blir duktiga och vill satsa på fotboll ska ju till slut hamna i Karlstad Fotboll. Det är tanken. Och sen fotboll naturligtvis, det är i vår kärnverksamhet. Så det är anledningen. Andreas Jonasson, nu är det ju helt klart med färger och allting. Hur har det där gått till med namn och färger? Nej, jag var ganska tidigt ute med att vi ska spela i svart och blått och att vi skulle ha Karlstad Fotboll i, och då var det inte så mycket alternativ kvar, så att det har varit, ja, det har lutat åt det väldigt länge då. Sen var ju Karlstad FF på tapeten, men det blev Karlstad Fotboll. Det känns riktigt bra. Nu har processen varit, det har ju varit igång det här ett tag, men innan det verkligen har flyttat ihop, för det känns ju som att ni är ett nu. Ja, det här har ju gått förvånansvis lätt, alltså båda har varit väldigt precis lösa egentligen när man har gått in i detta, och vi har varit ganska överens om att vi behöver göra det här, alltså det har inte varit några hard feelings, och ja, alla har jobbat på riktigt, riktigt bra, så att det är därför vi har kommit så långt och där vi är nu. Det känns som att det varit fotbollen som varit det viktigaste i botten här, men sen är det ju jättemycket annat, men fotbollen, för de flesta är ju, älskar fotboll. Ja, det vill vi ha klart först. Det är ju klubbmärket här också som inte är klart. Det är också något sånt här som blir viktigt. Att, för det där klubbmärket ska vi ju sen ladda med positiva attribut. Va? Men det är klart, fotbollen, sporten, organisationen är också viktig. Men det finns så mycket annat som inte ens har påbörjat. Så att det finns mycket jobb kvar än. Närmaste månaden, två månaderna i januari här, så drar ju laget igång och tränar på allvar. Vad händer för dig fram till dess? Oj, det här kommer jag ha väldigt, väldigt mycket med marknad att göra. Det är jag som ska se till så att det kommer in pengar i klubben nu, och har redan börjat. Det finns ett 30-tal nya sponsorer som vi inte har idag, som faktiskt har visat intresse. Jag har naturligtvis ringt till dem och frågat om de tycker det här är bra. Och de ska vi träffa. Och jag hoppas det blir fler och fler hela vägen. Så att det kommer vara otroligt mycket företagsbesök. Men det här att ni verkar vara så enade, det gör att ni får ett positivare mottagande. Ja, alltså nu har företagen en klubb att lägga sina pengar på, inte två då. Och ibland kan det faktiskt blivit så att okej, då lägger vi inte på någon. Eller vi lägger lite där och lite där. Nu har vi hela näringslivet bakom oss. Och jag hoppas att de nu är redo och ställer upp och vill detta. Jag vet att ni bearbetar kommunen också. Ja, men det är väl naturligtvis någonting som vi vill göra. Nu har vi dragit vårt strå till stacken, om man säger, och bildat en enad armé, höll jag på att säga. Men det är väl inte en enad front mot elitsatsningen. Och nu hoppas vi också att kommunen vill vara med oss och
vi har gjort vårt och vi hoppas verkligen att de tycker att det vi gör är bra. Dels med elitsatsningen, vad det ger, men även att vi har lagt ner mycket tid och kraft på att faktiskt göra skillnad för människor. Och, ja, vi hoppas att vår produkt är bra och att kommunen tycker om det. Jag är ju själv uppför där i den här stan. Det var länge sedan som jag tror ungdomarna hade ett lag att hålla på här som utan lite klass. Nu kanske det här. Ja, men det är dit vi måste komma nu, och nu gäller det att skapa det här med, precis som Sven-Göran Eriksson sa här, att det är så viktigt att det är bra människor, inte bra fotbollsspelare, och de här fotbollsspelarna ska vara förebild för de unga, kanske vara med i vår klubb på träningar och så vidare, så att vi nu bygger förebild och bygger ett intresse runt det här laget, både inom förening men också bland Karlstadbefolkning, näringsliv, kommun, allt. Ja, Thomas Röse, du har ju hållit på med fotboll hela livet. Du är ju Nordstrand, var det? Stämmer. Spelat fotboll i Nordstrand sedan jag var en liten pojk och fortsatt upp i A-laget och så vidare. Så att, ja. Vad tänker du med det här med, du är ju med i det här, och vad kommer det att betyda, tror du? Ja, alltså, det känns ju ganska intressant tycker jag nu när vi kan sluta upp kring en bredare satsning. Och det här är ju inte bara att slå ihop två lag, och inte alls att slå upp två lag, utan det är faktiskt att göra en bredare satsning, och speciellt på ungdomssidan så tycker jag det ser jätteintressant ut. Jag pratar som elit, men för mig då, så känner jag så att yngre människor här som är inte fotbollsintresserade ska ha ett lokalt lag att hålla på. Ja, det är absolut, och även att vi kan fostra egna lokala spelare känns ju väldigt viktigt, att vi kan behålla dem vi har för första lite längre, och även få upp nya där de kan gå i och spela lokalt ganska länge. Och vi pratar elit, men jag kan säga att även på division 2-nivå och division 1-nivå så tränar de ganska ofta. Så att jag tror att träningsmängd och så vidare kan vi lära spelarna, och sen får de ta steget upp men ändå vara kvar lokalt. Ja, ni har ju uppe på Klasbossen här i Kronoparken, så har ni ju fostrat bra många spelare här de senaste åren, och det är ju en extra växel som man har det här, och man kan fostra egna spelare. Absolut, och det genererar förhoppningsvis lite intresse runt omkring också, när vi kan för det första behålla dem vi har och visa att de kan bli bra, så behöver man kanske inte se sig omkring så långt, utan den som är intresserad av att bli bra fotbollsspelare kan ju kan ha en tydligare linje, en tydligare väg helt enkelt. Som och att det finns lokala spelare i det här laget. Precis, precis. Och även lite runt omkring, det tror jag blir bra. Nu är det ju så nära mållinjen det kan komma i alla fall. Ja, det är väl klart som jag ser det. Nu blir det här, och vi kommer att spela i division 1 norra nästa år, och ett lag i division 2. Vad tycker du om dräkterna då? Svart och blått? Fantastiskt fina. Det är jättefina dräkter. Jag håller på Inter också, italienska ligan, så det är bra. Men nu börjar det stora jobbet här, för nu ska det byggas. Nu är det skarpt läge. Nu ska vi börja prata sport här, du och jag. Vad tänker du nu när du ska bygga det här? Ja, vi jobbar ju i en sportgrupp så att säga, och vi tittar ju på där, framförallt på kvalitet, men också på vilka människor vi har och hur den här gruppen kommer funka tillsammans. Så vi har ett väldigt tufft arbete framför oss nu närmaste månaderna då, har vi det. Men vi har ju ändå 9 klara i division 1-laget här, så det är ändå bättre än vad det brukar vara i november. Jag har varit med och haft bara 2-3 klara, så att jag tycker det ändå ser rätt bra ut. Och vi fick ju 2 nya förlängningar i helgen här som var väldigt bra. Erik Nilsson och Erik Forsberg. Det är ju 2 lag där kommer bli. Du pratar här förut om 35 spelare. Men när kommer det att sitta? När kommer du ha det här, naturligtvis ett levande process? Men ja, vi hoppas ju ha stommen klar i januari. Liksom. Sen kan vi fortfarande kanske vänta på någon spetsspelare. Då, för att det kommer loss väldigt mycket i slutet på januari, början på februari. Sådana som fortfarande har hållit på allsvenska. Men stommen runt jul någonstans. Sen någon mer spets lite senare. Och nu pratar jag om de där riktiga spetsarna som ska gå rätt in i laget här. Och kanske höja, hur många är det, tror du? Jag tror det här är ju, om vi förlänger med dem vi vill och de är kvar, så är det här ett väldigt bra lag. Jag tror att vi kanske kommer ha, om vi kollar på division 1-laget, 5 nyförvärv, varav 3 är spets. 3-4 och kanske 2-3 på utveckling då. Så de går in i laget direkt? Ja, det som jag ser det. Vad säger du om serien där som ni ska spela i? Och, det är också, motståndet är ju tufft också.
väldigt tufft. Vi har 3 superettanlag som gick ner från superettan, så att det blir väldigt tufft. Och vi har bland annat BP i serien då, som har en väldigt stor budget. Så de blir tuffa, men de är ju vana att förlora och vi är vana att vinna. Så att, jag tror vi tar dem ändå. Vart kikar du när du kikar spelare överallt? Ja, vi kollar hela Sverige. Gör vi, men grunden i vårt lag är Karlstad-killar. Om man tittar på det så är det ju att 50% behöver vara Karlstad-killar. Men vi kollar på, när det gäller spets kollar vi hela landet. Att spela i ett lag, vilket, oavsett vilken nivå det är på, om det inte är bra stämning i laget, då är det skit. Och speciellt om du börjar på att förlora lite fotbollsmatcher. Då har du liksom, har du dålig stämning, förlorar matcher, då har du inget motstånd liksom. Då faller du ihop som en pannkaka ungefär. Men har du bra stämning i en trupp där alla hjälper varann, de är vänliga mot varann, de jobbar för varann och så vidare, då står du emot de dåliga tider som förr eller senare kommer till alla fotbollslag. Du har perioder under en lång säsong där det tar emot, du får stryk, där blir stolpe ut istället för stolpe in och så vidare. Och har du då stämningen och det mjukt eller vad du kallar det som Lukas pratar på, då är du stark. Väldigt, väldigt stark. Så det är tränarens uppgift givetvis, men det är allas uppgift i ett fotbollslag. Inte bara tränaren, alla spelare, alla runt om, ledare, materialförvaltaren, alla har ett ansvar att respektera varann dit du kommer. Hjälp varann. Alla behöver vi hjälp och alla förtjänar vi respekt. Det är liksom inte bara den högsta stjärnan, bästa stjärnan, bäst betalda, utan respektera alla, jobba för alla och vara vänlig mot varann. Då blir vi starka och då vinner vi. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.